Det är matchdag mot Norge här, VM-genrep ikväll. Spelarna skulle ha tränat här på förmiddagen, men den träningen är inställd och istället ska de ut och springa. Och jag tänkte vi skulle haffa lite spelare innan de drar ut. Och även kolla om vi kan få ett ord med Jan-Erik Vara. Så vi går väl och kikar om vi hittar någon. Det blev ingen träning här på förmiddagen, utan ni ska ut och springa istället. Hur ska det bli? Skönt. Rätt trött på att ligga på hotellet nu, så ut och skönt att ut och röra på sig lite. Och samtidigt så kanske det var bra att träningen blev inställd. Det har varit ganska många pass som har slitit på kropparna. Så nu vill förhoppningsvis lite färsa ikväll och till matchen mot Norge. Vad blir viktigt där? Ja, vi ska väl försöka sätta de bitar vi har tränat på och framförallt de uppdrag vi har i femmorna och sådär. Så att ja, göra en bra match och vinna matchen. Det är ju match mot Norge här ikväll och då kan ju du avancera i kapp en gammal legend inom svensk innebandy eller landskamper om du spelar. Vet du vem? Nej, inte riktigt. Du får nu uppdatera mig, tror jag. Johannes Gustafsson. Och då tar du också in på topp 10-listan över antal landskamper. Hur känns det? Ja, nej, men det är stort. Det är många, många duktiga spelare som är med på den listan. Så att, ja, det blir ett trevligt sällskap. Hur kommer det sig att du har varit med så här pass länge då, så att du har så många landskamper? Ja, en bra fråga. Du får fråga förbundskaptenerna. Nej, men jag har väl försökt ta hand om kroppen och alltid haft en seriös inställning till mitt innebandyspel. Och det har väl säkert hjälpt till viss del i alla fall. Du är gammal kapten. Kommer du av gammal vana då ligga först i spåret? Ja, jag kommer försöka trycka mig framåt. Men det finns säkert en del som kommer att sätta stopp för honom. Så jag får väl kämpa hårt för att ta mig framåt. Jag ska göra vad jag kan. Vem är stora konkurrent, eller vem vill liksom ligga först, tror du? Patrik Åhman brukar försöka trycka sig framåt. Det känns ju helt konstigt faktiskt att han gör det rent löpningsmässigt. Men ja, han har ju lite svårt att inse sina begränsningar ibland. Så att han kommer säkert vara där. Ja, nu får du gå ut. Ja, det är inte bara spelarna som har varit ute idag, utan även du och Bodén. Hur har det gått? Jo, det gick jättebra. Vi hade ju betydligt högre tempo än vad spelarna hade, så att vi känner oss i form. Okej, det blev ingen träning här på morgonen, utan helt enkelt löpning. Varför? Ja, vi har en del skavanker och lite småblessyrer och någon sjukdom också som har tillkommit då. Så idag var det liksom också en sån typ av träning där vi bara skulle fräscha upp det som vi har provat tidigare också. Men ja, det är ingen större panik med den här träningen så sett. Vilka spelare är det som har skavanker då? Ja, Viktor Klinsten har ju lite förkylningstendenser. Rudd har lite bekymmer också. Matte Samuelsson, Robin Nilsbert har ju liksom såna här små historier. Några lite fötter också och lite sånt där som är bekymmer hos några stycken. Så att, det är bättre att vi vilar. Men hade det varit match till exempel nu då, så då hade de kunnat köra nästan allihop då. Hur ser du på matchen mot Norge? Ja, det är väl det sista vi gör här nu då, här i Varberg och inför VM:et då. Så att vi ska försöka få kräma ur det mesta vi har kvar då. Och se till att det blir en bra match för publiken och för oss också för den delen. Nu har ni sprungit lite här, hur gick det? Det gick bra, lite ovant att se Malmström uppe i toppen bara. Men det gick bra. Jag trodde det var annars kaptenens där liksom grej att få ligga först. Ja, så brukar det vara. Men Linda sa att Enström skulle vara uppe. Så Enström och Malmström uppe i topp, det var en väldigt hög godsare. Landslagsspelarna har fått lite tips av Axa under året här. Jag tänkte kolla med Robin Nilsbert. Du har fått en del råd och så. Hur har det sett ut? Det började med att Jenny var med oss i Karlstad i somras. Och hade lite personliga samtal med de flesta i laget. Och berättade lite grann. Man fick berätta om sina dagar, hur de såg ut och sen kom hon med ett förslag hur det kunde bli bättre och vad man kunde tänka på och se om det kunde ge något resultat. Men du har ju gjort en väldig resa som vi har pratat om förut, från att vara reserv till rakt in i VM-laget. Är det här en del av det, anledningen då? Absolut. Försökt skärpa till alla delarna, både träningsmässigt och i spelet och allt runt omkring för att verkligen nå och kriga till sig en VM-plats. Och givetvis, maten är en stor del så att man orkar belasta sig och orkar träna hela tiden, så visst har det varit det.
Om du då som har erfarenhet skulle ge råd till yngre spelare som inte har den här insikten, vad skulle du säga? Finns det något man kan säga till dem? Det är väl att sprida ut målen. Jag tror många är ganska lata, och jag var det själv också. Inte att frukost alla gånger mellan mål, utan man har mer, äter lite mer på lunch och middag. Och det är väl den största skillnaden som jag har märkt, att man äter lite mindre men flera gånger för att få en jämn balans i energiintaget. Här sitter vi med Karin från AXA. Vi har pratat med Robin Nilsbert om hans otroliga förändringar med hjälp av AXA. Så jag tänkte kolla, hur jobbar ni med spelare och så i landslagen? Nej, vi jobbar så att de som vill eller behöver, de får individuell hjälp av oss. Om det är så att någon behöver gå ner i vikt eller upp i vikt, eller om man har problem med magen eller bara vill orka mer eller sånt där, då kan man få individuell hjälp med uppföljning då. Ofta baserar man den på någon form av matdagbok, att man kanske får skriva upp vad man äter några dagar, och sen så beräknar vi det då och så ser vi vad de ska göra för förändringar. Hur viktigt är det, Robin har ju varit väldigt målinriktad själv, hur viktigt är det och hur mycket hänger på spelaren själv? Jättemycket. Det enda vi kan göra är att ge råden, men sen är det handlar ju om att de måste följa dem, och gör de det så då får man väl väldigt ofta bra resultat. Problemet är att det är ju inte alla som följer dem. Spelarna måste ta sitt ansvar där och se att det här är mitt jobb liksom, och ibland måste man även se maten som ren bränsle. Det går inte att spela utan schysst och mat i magen, och tillräckligt mycket mat i magen, så då gäller det, ibland handlar det om att trycka i sig ändå faktiskt, fast det inte är det godaste man har ätit. I övrigt så tycker jag att den här intervjun var skit. Det var inga bra frågor. Ni får återkomma när ni har förberett er lite bättre. Tack!